Tänk om den här lampan funkar. Sluta! Nej! Morning. Today is a beautiful day in Paris. Nice. Vi har haft en bra morgon. Riktigt bra morgon. Skönt. Har du haft? Yeah, I don't have a toothpaste here outside. Yeah, I looked inside. Oh my god, you're so fucking hot. No. Yes, you are. Så nu ska vi åka ner och bada och gå på äventyr. Så häng med då. Nu ska vi se här. Den här lilla cykeln. Den här är jättemysig cykeln. Jag tror du kommer gilla den. Cyklar med kärlek. Varför går det inte? Men du får liksom... Det märks ju att du är 08. Är vi redo då? Ja. Jo då. Oh, jävlar, den här var skit. Oh shit. Gud, det här är lite läskigt. Nej, du får bromsa med pedalerna. Oj, oj. Oj, oj. Så där, då är vi alldeles tillbaka här och ska snart käka lunch. Vad är planen nu, Leo? We're gonna go and buy some pizza. Yeah. And then we're going to this place you're talking about. Yeah. And then we're gonna like a O, vad heter O på engelska? Yeah. River, nej. No, that's a flow. Det är flow. Yeah, we're gonna eat something there. And yeah, have a good time, right? Yeah, and maybe bath and take and feeling the sun in the sky, in our skin. Oh. And just be dramatic and philosophic. Sounds good. Yeah, it sounds really good. Oh, you punching your face really hard. Kan man vidare, verkligen? Jag ska bara hit, jag ska inte röra dig. You don't have to worry. Oh my god, here we have a psychopath. Här har vi med oss metspö. Så nu ska vi öka. Annis. Ja, yeah. Nu kör vi. Press. Kommer röra känslorna på en och samma gång. Fuck it. Shit, nu har vi beställt en familjepizza som vi ska ha picknick med. Nys nu. Slå ner stjärten så kommer nysa. Tror du? Jag vill inte. Men, du är för blyg, Hanna. Var Hanna rough i natt, eller? Shit. Knäpp om man kan gå. Men hallå? Alltså, du ser... Men gud, vi har inte bestick. Det är pissvarmt. Nej, men gud, men då åker vi bara förbi. Men hallå, nu får jag panik här. Men vänta, du får jag fram här. Oh. Så. Pissvart. Men va? Aj, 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 aj. Alltså jag tyckte det ändå var ganska trångt i natt. Jag tror att du fick ner space, Leon. Men såklart, det här är Leonas hör. Du kommer med jättemycket fördomar som du inte har någon aning om. Jag vet jag håller det. Med. Jag tyckte det var trångt. Jag låg så. Alltså jag ramlade ut typ tre gånger nästan. Men Hanna, jag låg i han har större kropp, han har rätt till större plats. Nej, kvinnors rätt i samhället. Vi ska åka och handla. Nej, polisen. Va? Jag skojar med taxin. Vad fan är den på? Jag vet inte. Oj. Wow. Shit, vad smarrigt.
hur gör man så tredje? Så och så. Det blir ja, det en sån, det. Sån. Ja, det blir. Dink, dink, dink. Ja, exakt. Mm. Så här och så. Ja. Ja. Men vänta, jag måste ju tänka. Ja! Nej, men är du nej, det var eller? Den. Det var bra, det hade men kan något. Vi ta en pinne då? Ja, egentligen. Hallå, med här. Eller om vi tar pizzakartongen. Ja, pizzakartongen. Du testar med det här. Men vänta, vänta. Du ska först, du ska dra ett streck så. Ja, jag är skithungrig. Jag tänker ha allt jag tänker få. Han har då en fucking bärfis på din sko. Men ew, ta ut den då, kasta ut. Ja. Här Hanna, akta nu. Nu vill sluta. Vill du titta på den? Jag ska kasta den. Vänta, vänta, vänta. Nej. Vänta. Nej, vad taskigt. Den flög. Dog den? Ja. Var Leos fel. Ja, men tack. Jag vet inte, din sko. Hanna, stäng när du håller på att byta om här. Ja, det här är Hannas omklädningsrum. Mm. Du är så smart. Jag är så smart. Ah! Gud, jag blir helt till med när du gör som dina ljud. Kina-spelet är så kul att du har spelat nu. Vem vann då, Leo? Jag. Jag vann första gången. Sen vann Leo. Och sen har Hanna kommit sist några gånger. Jag vann igår. Nej, det gjorde du inte alls. Så där har Hanna och Leo suttit och solat. Så jag har legat här inne och vilat och skitit på dass. Hur såg du det? Gud, oh, alltså, hon slår i huvudet hela tiden här för det är så kort i tak. Vad ska jag göra nu, Leo? Gå en promenad och bada. Mums. Här har vi hittat ett litet övergivet hus. Spännande. Kan vi liksom knacka först och bara se så ingen är hemma? Knack, knack. Vem är där? Hallå? Oh, nej, och kolla. Här, jag måste ju kolla lite. Hallå, vi vill bara kolla lite. Urban Explorer. Det här är för mörkt. Jag vill gå andra vägen. Men, vi kommer in. Stäng nej, men stäng inte. Vad håller du på? Här kan man gå in. Wow, det är så mycket gamla grejer här. Men gud, här är ju... Kolla kaminen. Oj, jag bara känner hur det vinglar här. Hallå, kolla den här bilden. Den där är obehaglig. Jag är rädd att han ska bråka. Oj, här är en sink och en spegel. Men gud, alltså... Åh, oh, fan, nu åkte vi nästan genom golvet. Nej. Gud, vad mycket gamla cyklar. Ja, oh, vänta, nu ser jag ingenting. Leo, du måste ha ficklampa för att jag ser inget. Nej, men gud, här kommer man ju bråka igenom. Men gud, kolla Linus, det här är farligt. Vad är det här för att titta? Kolla, alltså, det är så gamla grejer här. Och titta, det är cykel. Det här är kanske en cykelverkstad. Nej men gud, det är helt ostabilt här. Vänta, Linus, kan du lysa här? Oh my god, titta. Nej men gud, jag känner hur det... Nej. Men sluta. Alltså det kommer rasa. Ja, men jag känner hur det... Men det här är ju läskigt. Åh oh, fy fan. Det här är sånt bra hus. Vadå för något? Titta här framför. Kan den lysa? Alltså alla får ju lysa med. Något som äckligt. Wow, det titta där. Tänk om den här lampan funkar. Sluta, sluta, sluta. Nej! Alltså, Leo, du får inte skrämmas. Alltså det är fan taskigt. Ja. Det är Leo som mässer. Men sluta, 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 sluta. Men hallå, här är ju så här gammal jordkällare. Man varför ser ju det? Ingenting för du lyser ju så jävla dåligt. Jag känner mig så yr på såna ställen. Nu går vi upp, fort. Nej men gud, jag känner ju på toppen. Jag klarar inte av. Jo. Alltså jag är så rädd att vi ska faktiskt dö. Oh my god, titta, det är liksom ett trapphus. Hanna lyser upp. Man ser inte i kameran här. Nej men gud, alltså det är så många. Kan vi bara gå så vi kan gå ut? Nej men gud, så är det en dörr här. Tryck upp dörren, tack. Men lugn, kan ni, då får du stå nära mig. Vad är det där? Vadå? Den där, varför är den? Nej men gud, jag känner hur det virrar. Är det mitt huvud eller virrar det faktiskt? Men det virrar inte. Oj, jo. Eller, oh my god. Är det mitt huvud på riktigt? Jag känner hur det går så här. Jag men jag alltså, inte. Sluta. Är det mitt huvud? Det va? Kan vara mitt huvud. Men... Det är ditt huvud. Och här uppe virar ingenting. Öppna dörren då. Jag skojar inte. Men det sitter ju en madrass i den här. Ja, då är det nog inte mer när vi ska gå in där alltså. Jag tror inte heller det. Lugn. Nej, kämpa inte och ta sönder något. Jag kan bara ta bort här. Jag är inte rädd för polisen, men jag är rädd för andra saker just nu. Ja. Tyst, vänta. Det är ingenting. Lägg av. Men hör du inte? Nej, det är vinden för det låter. Ja, men det låter häftigt. Shit, det är för stort.
Det är ett jättestort hus. Ja. Fuck. Bara fast gå... inte det finns någon källare som man kan ramla ner i. Men varför har de bara slängt in massa grejer? Alltså så här, också här, däck, en gräsklippare. Har de bara slängt... använder de kanske det här som förråd någon person? Ingen aning. Men vill gå åt hålet. Jag gick i hålet. Men mycket gamla cyklar alltså. Ja. Det känns ju verkligen som ett förråd här. Alltså det var ju coolt förråd att se. Ja, okay. Vi kan ju testa gå runt här. Det här är typ fönstret. Tänk om någon ringer. Nej men det kommer ingen göra. Varför ska de bara säga att vi trodde att det var Linus och farfar som bodde här. Vi tog fel hus. Här är också en dörr. Kolla. Varför har de kartong på fönstret? Oj! Dålig mark. För här ser det ut här fram. Ja, men då kommer man upp till den här våningen alltså. Ja. Oj, försiktigt. Ja, men så, det var ju... Var det öppet? Kolla, det var det här jag ville få åt. Här var ju vi. Aha, men gud. De har bara kastat in saker här, jag fattar inte. Oha. Ja, det var ju här utanför också. Wow. Men, vad är det här? Vänta lite. Jag tror ju att några använder då det här för att... Jag tror också det. De har det här, som en lokal. Vad är det för något de målar om? Visst, det är ju nymålat ut, kolla på det här svarta. Kan ni känna doften om det luktar nymålat? Nej, men alltså det ser lite så här nymålat. Ja, men gud, det här är ju något spännande. Kolla papperna där också. Oj, ja, men kolla på marken, alltså det ser ju bra ut. Eller vad säger de? Ja, det här luktar nymålat. Ja, men det här känns så fräscht. Men om man kollar, det är så här, jag tyckte att det blänkte. Som att det var typ så här. Kolla, så det är liksom... Hej då huset. Det var fint det här huset. Ändå. Nu kommer vi fram till en bil här, titta. Alltså... Wow. Shit, vad cool den var. Alltså det är så gamla vindrutetorkare. Vem är hon? Sjukställe. Att det här kan vara ett företag. Ett gammalt företag. Ska vi göra en sammanfattning av det här? Jag tror att någon har kvar det här fortfarande. Ja, men de är inte här borta. Nej, men jag tänker så här, de målar ju ändå. Men kolla, jag vill kolla. Kolla burken. Jag kan kolla. Datum. Ja. Det ser ut som att det är kiss i. Du ska inte hålla i den i alla fall. Men ta bara och... Vadå hålla i den? Hur ska jag ta på den? Nej, men du ska inte ju hålla i den. Så du behöver inte ta i kisset. Du tar ju bara runt den, sådär precis. Eww. Jag vet inte. Eww. Ser de det? Vad är det här? Kolla nu. Oh my fuck. Där står 2012, 23 december 2012. Men det är inte så länge sedan då. Fast jo, det är ju, ja precis. Det är ändå ett tag. Man ser att den har blivit solblekt. Så kanske det är. Huset såhär, där bodde de och sen här hade de ett företag. Ja, såhär verkstaden. Ja. Mer cyklar. Wow. Det är såna skälke. Som tomten har. Oj. Kolla en till bil. Vart? Oh här my god. Det är som en sån här... En minibuss. Nej, den är liksom avkapad. Kolla. Jag sitter han. Tänker och filosoferar. Och nu är vi ute på... Udden här, vi har snackat dalmålar hela tiden idag, eller kvällen i alla fall. God morgon, hade den skylten. Jag håller på att leta efter geocaching. Skylt med garanti. Nej, men det där är inte det, det här. Det där är coolt. Finns det någon penna här? Och folk har ändå varit här. När var de senast? 20. 21. 5 januari. Januari. Ja.
När var det första? 2015. Ja, 2015. Då går vi vidare. Det är en sån här boleplatta. Burn a friend. Ja, oh, stabil. Shit. Hunk. Ja, man ska egentligen kasta. Okej, den min där längst bort. Vinnare är Linus eller Hanna? Aj, mot bet mig. Aj, fick jag. Så nu ska man ju liksom räkna de här två. Nu ska Hanna visa sina skills. Åh! Du gillar att träffa saker då? Vart är lycklig när du vann? Jag vann. Nä. Vad gör du? Badar du med den där? Det blir jättebra. Kolla, här ska jag bada. Titta vad fint. Men alltså coronabarn. Kolla, här kan man gå i till och med. Wow. Det står temperaturen här också. Kolla. Jag ser inte vad det står. Gud, det är så ljust på kameran. Jag tror det är ganska grunt. Jag tror inte jag gör det. Nej, det är inga fiskar. Vad skönt, jag rekommenderar. Jag tycker att det är kusligt. Det borde man hålla med om. Alltså, det ser lite övergivet och läskigt ut. Det där är övergivet också. Ja, precis. Oj. Wow.